Hallå, där är ni. Hörrni, jag sitter och fnublar på veckans kupong. Den är inte att leka med. Mycket Mario, den första matchen, den har vi koll på. Jag var på Etihad i söndags när Manchester City massakrerade Chelsea. Nu möter de Newport i FA-cupen. Detta är kanske den säkraste tvåan i Stryktipsets snart 100-åriga historia. EFC... Är du med? Ja, ja. Att du tittar dit då. Då kommer han tittar åt andra hållet. Då undrar man om det verkligen är kameran på gång. Alltså, titta. Vad tittar du på där borta? Vad en fin tjej. Jaha, okej. Okay. Ja, vi fortsätter med FA-cupen, hörrni. AFC Wimbledon mot Millwall, ett intressant London-derby. Mycket intressant London-derby. Och inte helt lätt tippat. Vi går på en tvåa i utgången, men vi återkommer också till den här drabbningen. Häng med nu, det här blir spännande. Så. Preston mot Nottingham Forest. Preston är i bra form igen nu. De radar upp fina insatser. Nottingham Forest har fått Martin O'Neill etta. Men på grund av O'Neill så garderar vi här med kryss. Ja, här finns nog några som vill kasta ner en ståplats i Nybroviken. Hörrni, Sheffield United ready. Jag kan inte se att Sheffield United tappar poäng här. Bramhall Lane. Och så har de ju Billy Sharp som förresten född på samma dag som Cristiano Ronaldo, Neymar och Niklas Holmgren. Bergetta. Apropå ståplats i Nybroviken. Var är traktorpojkarna? Var är traktorpojkarna? De är sena. Tåget har gått för Ipswich Town. Grabbar, vi ska ju ses i Nybroviken. Tjenare. Tjenare. Vi får vara försiktiga, vet du. Vi går runt så här i Stockholm, vet du. Ja. Vi kan komma ett gäng i vita rockar och ta oss. De blir inte kloka. Det är fel bara med det där laget. Ja. Grabbar, läget är prekärt för vårt kära Ipswich. Det är dramatiskt. Men hörni, och vi vänder på tabellen så ligger ju Ipswich först och Norwich sist. Så gör vi! Titta, titta! Oj, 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 oj! Hörrni, Bolton Norris, grabbar, det var ju... Jag tycker inte Norris var så mycket bättre än Ipswich senast. Ändå ligger de i topp och vi ligger sist. Det var en himla tur, de där kanariefåglarna. Nej, vi tar den tvåa utgången. Det gör ont för oss allihopa. Ni får jättegärna gardera den här matchen. Hemskt gärna. Inne! Vad sa du att det blev? Tvåa! Men ni får hemskt gärna gardera den här matchen. Norris. Ja, varmt välkomna ska ni vara till Ipswich Towns huvudkontor på Birger. Idag har vi som ni ser konferens och krismöte. John, Robin, vad är det som är fel? Ekonomin. Vi behöver få ungdomarna i ungdomsakademin. Ja, det är bra. Ungdomarna måste behålla våra spelare. Vi måste få med bättre ekonomi. Vi måste satsa på... Damlaget. John, vad är det som har hänt med vårt kära Ipswich? Men bristande struktur i spelet, mycket spelarbyten, tränarbyte som i och för sig kom kanske rätt, men har sett till det som gjort att vi inte har fått den kontinuitet man kan önska. Vems fel är det? Jag anser ju att Marcus Evans har ett visst ansvar. Han borde kunna lägga pengar och resurser på att bibehålla de bra spelare som har haft, åtminstone så att vi inte tappar till konkurrentklubbar i Championship. Beredd att hålla med. Pengarna snurrar allt snabbare. Det är svårare att konkurrera idag. Jag tror att man måste satsa för att vinna. Det går inte att satsa på att säga att vi ska spela i det förlovande landet Premier League utan att satsa pengar helt enkelt. Och Leicester City vinner ligan här om året. Ja, men då ska ju Ipswich kunna vinna ligan också. Absolut. Och Bournemouth som vi har där också. Det var ett lag som vi körde över och som man hade lekstuga med för inte så många år sedan. Och nu är de där uppe. Robin, när såg du det här komma? När Mick McCarthy avgick tidigare i våras så förstod jag att det var något stort på gång. Vi bytte ut nästan hela spelartruppen. För mycket turbulens helt enkelt. Och en ägare som inte satsar. Ser vi något ljus i tunneln? Ja, det gör vi. Absolut. Jag tror att vi är på rätt väg med rätt tränare. Och jag tror att det kan bli... Om man behåller rätt karaktärer som vi har idag och fyller på med de talanger som finns så kommer det börja vända. Hitta tillbaka till det som är Ipswich. Nu ringer på Lambert! Ja. Nu ringer på Lambert! Yes, hello. Ja, yes, Mr. Holmgren is here speaking. Det var inte på Lambert. Det var inte på Lambert. Så, hur förflyttar vi oss då härifrån där vi är nu väldigt nära till hit, till the good old days? Jag tar hand om Paul Lambert. Robin, du tar hand om ekonomin och John om scoutingen. Finns det bara en väg och det är uppåt. 13 rätt.
Räcker de pengarna? John, kärleken till Ipswich. Hur uppstod den? Kom direkt med DNA från pappa. Från födseln. Första tips 16 matcher jag såg med pappa. Slutade 70-talet. Blått lag mot rött lag. Blå laget vann med 2-0. Spelade väldigt fin fotboll. Vad heter laget spelar så fin fotboll? Ipswich så. Ipswich, de ska alltid. Framtiden ser därmed ljus ut för Ipswich Town. Nutiden, det är Stoke på lördag hemma. Ja, solklar etta. Enkelt. Återtåget börjar nu, bombettan. Bra Robin! Mycket bra Robin! Stoke har ju inte Petey Crouch längre. Petey Crouch är Burnley och det gör ju saken betydligt lättare. En bergetta. Psst, ni får gardera. Välkomna till Holmgrens tipsskola. Vi börjar med Barnsley Wycombe, John. Etta. Barnsley har ju en före detta Ipswich-spelare, Kiefer Moore, som är skyttekung i Ligue 1. Etta. Ja, avgör saken. Peter Markvist, gamla klubb. Charlton Blackpool. Etta. Given etta. Charlton. The Valley. Hemmastarka Charlton. Etta. En bergetta här också. Fleetwood mot Luton Town. Två. Ja, jag tänker på Stefan Turin och hans uttal. Han pratar om Luton, så att jag går också på Luton. Luton Town. Ja, toppar ju dessutom Ligue 1 i stor stil och skytteligaledaren finns i det laget också. Här går vi på en tvåa. Och Coventry Walsall. Håller helt med. Coventry var ju väldigt bra på 80-talet med Ipswich storhetstid också infann sig. Etta. Ja, visst historiken. Allt talar egentligen för Coventry i den här matchen. Bergetta. Och så har vi Gillingham mot Scunthorpe. Den vet jag att du har ruvat länge på, Robin. Ja, överraskar med ett kryss. Tvåa. Ja, bra jobb! Mycket bra jobb! Scunthorpe har den senaste månaden visat en betydligt bättre form än Gillingham. Så att vi tar en tvåa här. Men Robin, i och med att du är en trevlig kille och du har ju hand om ekonomin och allting så är det okej att ta ett garderingskryss. Innan detta mycket fruktbara möte avslutas så har jag några avslutande frågor. Tipsextra eller tipslördag? Tipsextra. Tipsextra. App eller spelombud? Spelombud. App. Holmgren eller Hegerfors? Holmgren. Holmgren. Underbart, vilket möte! Så här skulle alla möten vara. Olé, olé! Olé, olé! When the tractor boys gonna make some noise. Olé, olé! Heja Ipswich! Bradford mot Plymouth. Här säger magkänslan oavgjort. Ska ni gardera? Gardera med en tvåa. Och så är vi framme vid match 13. Och vad säger vi om match 13? Glenn, vad säger du om match 13? Match 13. Det är fan med alltid kryss. Just det. Alltid kryss i match 13. Blir det inte kryss i match 13, då ska jag söka jobb på Dramaten. Ja, tillbaka i Svenska Spels butik här vid Friends Arena. Vi har det här med Wimbledon Millwall. Vi har det här med, vad heter det? Wimbledon Millwall. Ja, vi har ju det här med Wimbledon Millwall. Veckans marigaste. Båda lagen slog ut Premier League-motstånd i förra rundan. Wimbledon slog ut West Ham. Millwall slog ut Everton. Men med tanke på att AFC Wimbledon är jättejumbo i League One så får det bli en tvåa i utgången. Men gardera med kryss. FA-cupen är trots allt skrällarnas turnering. Stryktips, vänner! Grundraden är satt. Var sitter era garderingar? Lycka till! Är du med?